Lektion 1. Hundvänliga utrymmen. God morgon Anna. Hörde du om den nya hundparken i närheten? Hej John. Ja. Jag hörde att den har ett promenadområde och kan ge hundsängar. Det är jättebra. Finns det en extra avgift för att använda faciliteterna? Jag tror att det är gratis för alla hundägare, vilket är underbart. Det är underbart. Det uppmuntrar fler att ta med sina husdjur. Exakt. Hundar behöver utrymme för att leka och umgås. Tror du att det kommer att bli en populär plats i grannskapet? Definitivt. Det är ett fantastiskt sätt att bygga en gemenskap. Jag kan inte vänta med att ta Luna dit. Hon kommer att älska det. Hundar trivs i sådana miljöer. Lektion 2. Laddstationer. Hej Anna, du kan enkelt hitta en plats att ladda din telefon här. Hej John, det är väldigt bekvämt. Var exakt? Det finns laddstationer i hela gallerian. Det är till hjälp. Det är viktigt att hålla kontakten när du handlar. Exakt. Det sparar dig från att oroa dig för batteritiden. Använder du ofta laddstationer? Ja, speciellt när jag är ute under långa perioder. Jag borde börja göra det. Det är en smart idé. Det är det verkligen. Dessutom gör det shoppingen roligare. Absolut. En fulladdad telefon är ett måste nu för tiden. Lektion 3. Teatrala äventyr. Hej Anna, hörde du om pjäsen Hansel och Gretel? Hej John. Ja. Det låter förtrollande. Är du involverad i det? Jag kommer att spela rollen som häxan. Det är en ganska utmanande roll. Det är spännande. Hur förbereder du dig för det? Jag studerar karaktärens motiv och egenheter. Det är ett bra tillvägagångssätt. Häxan är en komplex karaktär. Exakt. Jag vill framställa henne på ett sätt som fängslar publiken. Jag tror att du kommer att göra det fantastiskt. Har du repeterat mycket? Ja, vi har haft flera repetitioner och det går bra ihop. Det är fantastiskt. Jag kan inte vänta med att se din prestation. Lektion 4. Livet i Ontario. Morgon Anna, jag bor i Ontario och det är ganska varierat här. Hej John, jag håller med. Även inom Ontario kan livet vara helt annorlunda. Exakt. Varje region har sin egen unika kultur och charm. Ja, landskapen varierar så mycket från stad till landsbygd. Vad är din favoritdel med att bo här? Jag älskar de pulserande samhällena och mångfalden av aktiviteter som finns. Det är sant. Det händer alltid något, oavsett årstid. Ja, och festivalerna är ett bra sätt att uppleva lokala traditioner. Har du varit på någon festival nyligen? Jag gick på en matfestival förra månaden. Det var härligt. Lektion 5. Fira jul. Hej Anna, hur firar du händelserna kring Jesu Kristi födelse? Hej John, vi brukar ha en familjesammankomst och en speciell måltid. Det låter härligt. Vilka rätter brukar du laga? Vi gör traditionella rätter, som helstekt kalkon och olika desserter.
Utsökt. Har du några speciella traditioner under firandet? Ja, vi minns de 3 vise männen och deras gåvor till Jesus. Det är en meningsfull tradition. Det ger djup till firandet. Exakt. Det betonar andan av givande och familj. Har du någonsin medverkat i en julpjäs? Ja, jag spelade en ängel en gång. Det var en minnesvärd upplevelse. Lektion 6. Hotellarrangemang. God morgon Anna, kan vi också begära en väckning klockan 6 imorgon? Hej John. Ja, det kan lätt ordnas. Stor. Vi måste få en tidig start för vår resa. Absolut. Ett tidigt uppvaknande kommer att ge oss tillräckligt med tid att förbereda oss. Jag vill se till att vi inte missar vårt flyg. Det är en smart plan. Det är alltid bättre att vara säker än ledsen. Exakt. Har du allt packat inför resan? Nästan. Bara några sista minuten-saker att kasta in. Lektion 7. Alternativ för hälsosamma efterrätter. Hej Anna, vilken är din favorit efterrätt? Hej John. Jag älskar desserter. Kanske lite färsk frukt som jordgubbar eller blåbär. Det är bra val. De är hälsosamma och goda. Ja, och de är en uppfriskande behandling på sommaren. Har du någonsin testat att göra en fruktsallad? Jag har. Det är enkelt och roligt att blanda olika smaker. Exakt. Du kan lägga till lite yoghurt för extra krämighet. Det låter härligt. Det måste jag prova nästa gång. Det är också en perfekt dessert för sammankomster. Definitivt. Det är färgglatt och tilltalar alla. Lektion 8. Strategisk planering. Hej Anna, låt oss fördela resurser i enlighet med vårt projekt. Hej John. Det låter som ett klokt tillvägagångssätt. Hur ska vi börja? Jag tycker att vi först bör identifiera våra prioriteringar och nyckeluppgifter. Absolut. När vi väl har en tydlig riktning kan vi fördela resurserna effektivt. Stor. Vi bör också övervaka konkurrenterna för att ligga i framkant på marknaden. Ja, att förstå deras strategier kan ge värdefulla insikter. Exakt. Det hjälper oss att anpassa och förbättra våra egna planer. Tycker du att vi bör sätta specifika riktmärken för våra framsteg? Ja, att spåra våra prestationer kommer att hålla oss motiverade. Jag håller med. Det är viktigt att fira milstolpar på vägen. Lektion 9. Att övervinna motgångar. Morgon Anna, jag mötte nyligen ett bakslag på jobbet. Hej John, jag är ledsen att höra det. Vad hände? Det var en försening i projektleveransen på grund av oförutsedda omständigheter. Det kan vara frustrerande. Hur hanterade du det? Det var ett bakslag i ett par dagar, men som tur var studsade jag snabbt tillbaka. Det är imponerande. Vilka strategier använder du för att återhämta dig? Jag omvärderade mina prioriteringar och kommunicerade med mitt team. Kommunikation är nyckeln. Det hjälper alla att hålla sig i linje. Exakt. Det säkerställde att vi kunde hålla våra reviderade deadlines. Det är fantastiskt att se hur du gjorde en utmaning till en möjlighet. Lektion 10.
skulpturens fascination. Hej Anna, jag tycker också att skulptur är fascinerande. Hej John, jag också. Det ger konsten en unik dimension. Exakt. Sättet som ljus interagerar med olika material är fantastiskt. Ja, och varje skulptur berättar en historia på sitt eget sätt. Vilken typ av skulpturer föredrar du? Jag gillar verkligen abstrakta skulpturer. De väcker känslor kreativt. Jag uppskattar realistiska skulpturer eftersom de fångar intrikata detaljer. Båda formerna har sin egen charm. Har du någon favoritartist? Jag beundrar Henry Moore för hans uttrycksfulla former. Han är ett lysande val. Hans arbete resonerar verkligen med människor. Lektion 11. Livet på familjegården. Morgon Anna, visste du att Lincoln tillbringade tid på en familjegård? Hej John, ja. Det formade hans förståelse för hårt arbete, eller hur? Absolut. Han arbetade också som arbetare under denna tid. Det är fascinerande. Det måste ha lärt honom värdefulla livsläxor. Ja, det utvecklade hans karaktär och arbetsmoral. Hur tror du att det påverkade hans ledarskap senare? Det hjälpte honom troligen att relatera till vanliga människors kamp. Den kopplingen är viktig för alla ledare. Exakt. Att förstå dina rötter kan styra dina beslut. Det är inspirerande att se hur tidiga erfarenheter formar fantastiska ledare. Lektion 12. Familjesammankomster. Hej Anna, jag gillar när hela min familj är tillsammans. Hej John, det är underbart. Familjesammankomster kan vara så glada. Det är de verkligen. Jag har inte så många kusiner som vissa har. Det är okej. Kvalitetstid med familjen är det viktiga. Absolut. Vi har alltid roligt när vi spelar spel och delar historier. Det låter härligt. Det är de små ögonblicken som skapar bestående minnen. Ja, och det stärker våra band också. Helt klart. Vilken är din familjetradition? Vi har en grytmiddag där alla tar med sig en maträtt. Det är en härlig idé. Mat för alltid människor samman. Lektion 13. Utforska nya smaker. Hej Anna, jag hittade nyligen en butik som har några nya importerade snacks. Hej John, det låter spännande. Vilken typ av snacks upptäckte du? De har exotiska chips och en mängd olika godisar från olika länder. Vad kul! Jag älskar att prova snacks från hela världen. Jag också. Det är ett bra sätt att uppleva olika kulturer. Absolut. Hittade du något särskilt intressant? Ja, jag provade några kryddiga mangochips. De var läckra. Det låter fantastiskt. Jag tycker om söta och kryddiga kombinationer. Exakt. Det ger en unik twist till smakerna. Jag måste besöka den butiken snart och kolla in den själv. Lektion 14. Äta på en budget. Morgon Anna, att äta ute kan vara dyrt, eller hur? Hej John, absolut. Det är viktigt att hitta budgetvänliga alternativ. Har du testat lokal gatumat? Det är ofta gott och prisvärt. Ja.
Gatuförsäljare erbjuder vanligtvis autentiska smaker till bra priser. Exakt. Dessutom är det ett roligt sätt att utforska det lokala köket. Jag håller med. Vilken är din favoriträtt med gatumat? Jag älskar tacos från en lokal försäljare. De är alltid så fräscha. Tacos är fantastiskt. Jag njuter av mängden pålägg som finns. Ja. Allt handlar om att anpassa din måltid. Jag tror att jag ska ta lite tacos till lunch idag. Lektion 15. Matupplevelser. Hej Anna, jag har hört bra saker om den nya restaurangen i centrum. Hej John, det låter bra. Vad är speciellt med det? De fokuserar på säsongens råvaror och hållbara metoder. Det är imponerande. Hur är det med väntetiden? Det kan variera, men i allmänhet inte för länge, speciellt under lunchtimmar. Det är en lättnad. Jag ogillar att vänta för länge på en måltid. Samma här. Det är trevligt att njuta av en måltid utan långa förseningar. Jag måste kolla upp det snart. Några rekommendationer från menyn. Jag har hört att deras rostade grönsaksfat är ett måste testa. Det låter läckert. Jag kommer definitivt att beställa det när jag går. Lektion 16. Använda teknik. Morgon Anna, låt oss ladda ner den nya appen för vårt projekt. Hej John, perfekt idé. Vilka funktioner erbjuder den? Den har verktyg för samarbete och uppgiftshantering som vi behöver. Det är viktigt för att hålla ordning. Har vi allt material? Ja, jag har samlat allt vi behöver för att komma igång. Stor. Jag tror att den här appen kommer att förbättra vår produktivitet avsevärt. Exakt. Det är spännande att se hur tekniken kan hjälpa oss. Jag håller med. Det kommer att effektivisera vårt arbetsflöde och spara tid. Lektion 17. Hälsosamma matvanor. Hej Anna, det är en bra strategi för att upprätthålla en hälsosam kost. Hej John, tack. Utövar du också portionskontroll? Ja, jag tycker att det är bra att undvika att äta för mycket under måltiderna. Absolut. Det är viktigt att lyssna på kroppens signaler. Exakt. Mindre tallrikar kan lura din hjärna att känna sig mätt. Det är ett smart tips. Jag fokuserar också på balanserade måltider. Rätt. Det är viktigt att inkludera en mängd olika livsmedelsgrupper. Jag tror att det hjälper med övergripande näring och tillfredsställelse. Lektion 18. Skapa en mysig atmosfär. Hej Anna, jag tror att lägga till några växter kan ge värme och mysighet till utrymmet. Hej John, det är en bra idé. Växter får verkligen ett rum att kännas levande. Exakt. De förbättrar också luftkvaliteten, vilket är en bonus. Ja, och olika växter kan skapa olika stämningar i ett rum. Vilka typer av växter föredrar du för inomhusutrymmen? Jag älskar sukulenter. De kräver minimal vård och ser vackra ut. Sukulenter är fantastiska. De ger en fin touch utan allt för mycket underhåll. En annan sak att tänka på är belysningen. Det kan förbättra atmosfären. Absolut. Mjuk belysning skapar en avslappnad och inbjudande atmosfär. Jag håller helt med. Det gör en enorm skillnad i hur ett utrymme känns. Lektion 19.
shopping för skojs skull. God morgon Anna, jag planerar att kolla in några butiker i helgen. Hej John, det låter kul. Vilka butiker planerar du att kolla in? Jag vill utforska den lokala hantverksmarknaden och en ny vintagebutik. Det är spännande. Hantverksmarknader har ofta unika handgjorda föremål. Ja, och jag älskar att stödja lokala artister. Det känns mer personligt. Jag håller med. Vintagebutiker kan också erbjuda några gömda skatter. Exakt. Du kan hitta unika stycken som berättar en historia. Har du ett specifikt objekt i åtanke som du letar efter? Jag hoppas kunna hitta ett unikt konstverk till mitt vardagsrum. Det är en underbar idé. Konst kan verkligen knyta ihop ett rum. Lektion 20. Gemenskap och aktiviteter. Hej Anna, jag har märkt ett växande antal stora superkyrkor i vårt område. Hej John. Ja. De anordnar alla typer av aktiviteter för sina medlemmar. Exakt. Det verkar som om de främjar en stark känsla av gemenskap. Det gör det. Många erbjuder stödgrupper och sociala evenemang. Det är bra för att bygga relationer mellan medlemmar. Absolut. Dessa kyrkor tillhandahåller vanligtvis resurser för familjer också. Det är intressant hur de anpassar sig för att möta samhällets behov. Ja, det speglar samhällets föränderliga dynamik. Jag undrar hur de balanserar sina andliga och sociala uppdrag. Allt handlar om att skapa en välkomnande miljö där alla känner sig inkluderade. Lektion 21. Omfamna kreativitet. Morgon Anna, jag tror att det handlar om att experimentera och ha kul med konst. Hej Johan, jag håller helt med. Kreativitet ska vara roligt. Ja, och det låter oss uttrycka oss på unika sätt. Exakt. Har du något favoritmedium du gillar att arbeta med? Jag tycker om att måla. Det är så befriande att se färger få liv. Det låter underbart. Jag personligen älskar att arbeta med lera. Skulptering måste vara ett fantastiskt kreativt utlopp. Det är det verkligen. Det är något tillfredsställande med att forma lera. Oroa dig inte för resultatet. Bara njut av processen. Ja. Resan att skapa är ofta mer givande än slutprodukten. Lektion 22. Globala bidrag. Hej Anna, jag läste att landet är berikat av det arbete som utförs av dess utomeuropeiska myndigheter. Hej John, det är sant. Icke-statliga organisationer spelar också en viktig roll. Absolut. De ger stöd inom olika områden som utbildning och hälsa. Ja, och de tar ofta upp frågor som regeringar kan förbise. Det är inspirerande att se hur de gör en positiv inverkan globalt. Definitivt. Deras ansträngningar kan leda till betydande förändringar i samhällen. Hur tror du att vi kan stödja dessa organisationer lokalt? Vi kan ställa vår tid frivilligt eller delta i insamlingsevenemang. Det är en bra idé. Varje liten bit hjälper till att göra skillnad. Ja. Tillsammans kan vi bidra till en bättre framtid för många. Lektion 23. Konstmaterial och övning. Hej Anna, jag ska ta ett par små dukar att öva på.
Hej John, det låter som en bra plan. Glöm inte att skaffa en palett för att blanda färger. Bra idé. Att blanda färger kan verkligen förbättra mina målningar. Absolut. Har du en specifik teknik i åtanke för din träning? Jag vill experimentera med att blanda färger och skapa texturer. Det är spännande. Texturer kan ge djup till ditt konstverk. Ja, jag är angelägen om att se hur olika tekniker kommer att förvandla mina verk. Det handlar om att utforska din kreativitet och hitta din stil. Exakt. Jag tror att praktik är nyckeln till förbättring. Jag kan inte vänta med att se vad du skapar. Lektion 24. Röster och sång. Morgon Anna, jag har en låg röst, men min syster har en hög röst. Hej Johan, det är intressant. Är hon sopran? Ja, det är hon. Hennes röst är så ljus och klar. Det måste vara härligt att höra. Sjunger ni någonsin tillsammans? Ibland, men jag brukar hålla mig till att prata. Det är bra att ni båda har olika röstomfång. Ja, det ger variation när vi uppträder tillsammans. Tror du att du någonsin skulle ta sånglektioner? Kanske. Det skulle vara kul att utforska mitt röstomfång mer. Det låter som en underbar idé. Lektion 25. Teknikens utveckling. Hej Anna, visste du att den amerikanska regeringen 1969 sponsrade ett program för att utforska datorer? Hej Johan, det visste jag inte. Vad handlade programmet om? Det fokuserade på att utveckla sätt för datorer att kommunicera effektivt. Det är fascinerande. Det måste ha varit revolutionerande på den tiden. Absolut. Det lade grunden för modern datoranvändning. Tekniken har utvecklats så mycket sedan dess. Ja, och det fortsätter att förändras snabbt. Vad tror du är nästa? Jag tror att framsteg inom artificiell intelligens kommer att forma framtiden. Lektion 26. Dagliga rutiner och kondition. God morgon Anna, hur ser din dag ut? Hej John, riktigt bra. Jag har precis avslutat mitt träningspass. Det är jättebra. Vilken typ av träning gjorde du? Jag tränade en blandning av konditionsträning och styrketräning. Det kändes uppiggande. Trevlig. Jag älskar hur träning ökar min energi. Exakt. Det hjälper också till att rensa mitt sinne inför dagen som kommer. Har du någon favoritträningsrutin? Jag tycker om yoga. Det håller mig flexibel och centrerad. Lektion 27. Kommunikation och förståelse. Hej Anna, jag har tänkt på hur missförstånd bara uppstår när folk höjer rösten. Hej John, det är sant. Det kan eskalera konflikter snabbt. Exakt. Men det är viktigt för båda parter att kommunicera lugnt. Ja, tydlig kommunikation är nyckeln till att lösa problem effektivt. Jag tycker att det hjälper att ta en stund att andas innan jag svarar. Det är en bra strategi. Det möjliggör mer genomtänkta samtal. Jag tror att empati spelar en viktig roll för att förstå varandra. Absolut. Att sätta oss i någon annans situation kan förändra perspektiven. Lektion 28. Friidrottens värld.
Hej Anna, visste du att friidrotten omfattar många olika sporter? Hej John, verkligen. Vilka typer av evenemang ingår i friidrott? Ja, det finns sprints, långdistanslöpning och till och med hinder. Det är fascinerande. Jag tycker om att se stafetten. De kräver bra lagarbete. Absolut. Batongbitet kan göra eller bryta loppet. Ja, precision är avgörande. Hur är det med fältevenemang? Händelser som längdhopp och kulstötning är också ganska spännande. Jag håller med. Det är fantastiskt att se idrottarnas skicklighet och styrka. Har du något favoritevenemang att titta på eller delta i? Jag älskar höjdhopp. Det ser så elegant ut när det görs rätt. Lektion 29. Flygplatssäkerhetsupplevelse. God morgon Anna. Hade du några problem med säkerhetskontrollerna på flygplatsen? Hej John. Inte riktigt. Jag såg till att följa alla riktlinjer. Det är smart. Att förbereda sig i förväg kan spara mycket tid. Exakt. Jag hade mina vätskor i en genomskinlig påse och skor av innankön. Det är en bra idé. Det hjälper verkligen att hålla saker igång smidigt. Ja, och att vara organiserad gör upplevelsen mindre stressande. Har du stött på någon hjälpsam personal under processen? Lyckligtvis, ja. De gav tydliga instruktioner och var mycket artiga. Det är betryggande att höra. Det gör stor skillnad när man reser. Totalt. En positiv attityd kan lätta på spänningen i säkerheten. Lektion 30. Utforska naturen. Hej Anna, definitivt. Vi borde överväga att utforska en närliggande nationalpark. Hej John, det låter fantastiskt. Det finns så många vackra stigar att vandra. Exakt. Jag älskar att vara omgiven av natur och frisk luft. Jag också. Det är uppfriskande och ett bra sätt att varva ner. Har du en specifik park i åtanke? Ja, jag har hört bra saker om Maplewood National Park. Jag har hört talas om det. Landskapet där ska vara hisnande. Ja, och jag tror att vi till och med kan se något vilda djur. Det skulle vara fantastiskt. Jag tycker alltid om att se djur i deras naturliga miljöer. Samma här. Låt oss planera en dagsutflykt snart. Lektion 31. Att blomstra på nya marknader. God morgon Anna. Är du redo för dagens diskussion om hur man kan trivas på nya marknader? Hej John, absolut. Det är ett viktigt ämne för företag idag. Ja, det kan vara ganska utmanande att anpassa sig till olika marknader. Jag håller med. Att förstå lokal kultur och konsumentbeteende är avgörande. Exakt. Marknadsundersökningar spelar en stor roll i det. Definitivt. Det hjälper till att identifiera möjligheter och potentiella fallgropar. Vilka strategier tror du är effektiva för att komma in på nya marknader? Att bygga partnerskap med lokala företag kan vara mycket fördelaktigt. Det är en bra poäng. Det främjar förtroende och trovärdighet i samhället. Ja, och det kan leda till värdefulla insikter om marknaden. Lektion 32. Hantera skrämmande filmer. Hej Anna, ibland måste jag blunda om filmen blir för läskig. Hej John, jag kan verkligen känna igen mig.
Skräckfilmer kan vara intensiva. Exakt. Spänningen kan ibland vara överväldigande. Ja, och ljudeffekterna förstärker ofta rädslafaktorn. Jag tycker att det hjälper mig att ta en paus under en skrämmande scen. Det är en bra strategi. Det låter dig återfå lugnet. Har du en favoritgenre av filmer, förutom skräck? Jag tycker om komedier. De lättar upp stämningen efter en spänd film. Komedier är perfekta för det. Skratt är ett bra sätt att koppla av. Absolut. Allt handlar om balans i filmval. Lektion 33. Närsjukvård. Hej Anna, ja, det finns ett sjukhus bara några kvarter härifrån. Hej John, det är bekvämt. Är det en stor anläggning? Ja, det är det. De erbjuder olika tjänster, inklusive akutvård. Det är jättebra. Att ha enkel tillgång till sjukvård är viktigt. Absolut. Det ger sinnesfrid, särskilt i nödsituationer. Vet du om de har specialiserade avdelningar? Ja, de har avdelningar för pediatrik, kardiologi med mera. Det är imponerande. Det visar att de tillgodoser ett brett spektrum av behov. Ja, och de har också ett dedikerat team av specialister. Det är betryggande att veta att kvalitetsvård finns i närheten. Lektion 34. Matinköp. Morgon Anna, stäggång perfekt. Låt oss gå till mataffären nu. Hej John, bra idé. Jag måste hämta lite färsk frukt och grönsaker. Samma här. Färska råvaror är avgörande för mina måltider. Absolut. Har du något specifikt recept i åtanke? Jag funderar på att göra en färgglad sallad. Det låter läckert. Jag älskar sallader med varierande konsistens. Ja, att lägga till nötter och frön kan verkligen förbättra smaken. Definitivt. De ger en trevlig krunk till rätten. Låt oss se till att kolla efter organiska alternativ också. Bra idé. Ekologiska produkter smakar ofta bättre också. Lektion 35. Bygga försvar. Hej Anna, vi kommer att bygga vårt försvar bortom utmaning, så att svaghet inte inbjuder till utmaning. Hej John, det är ett kraftfullt uttalande. Det är viktigt att vara proaktiv. Exakt. Att stärka vår position kan förhindra potentiella hot. Ja, och det gäller inte bara säkerhet utan också personlig utveckling. Absolut. Vi måste utveckla motståndskraft i våra liv. Det handlar om att förbereda sig för utmaningar innan de uppstår. Rätt. Tror du att lagarbete spelar en roll för att bygga försvar? Definitivt. Att samarbeta med andra kan öka vår styrka. Tillsammans kan vi möta utmaningar mer effektivt. Ja, enhet är en kraftfull kraft för att övervinna hinder. Lektion 36. Val av smycken. Hej Anna, jag vill köpa ett armband. Vilken typ av halsband gillar du? Hej John, jag föredrar känsliga halsband med enkel design. Det låter härligt. Minimalism kan vara ganska elegant. Ja, det möjliggör mångsidighet i styling. Har du något favoritmaterial för dina smycken? Jag tycker om guld. Den ger en varm touch till vilken outfit som helst.
Guld är tidlöst. Jag funderar på ett läderarmband för en avslappnad look. Det är ett utmärkt val. Läder kan lägga till en robust charm. Exakt. Den är perfekt för vardagsbruk. Låt oss kolla in några butiker tillsammans. Lektion 37. Innovationer från det förflutna. Morgon Anna. Tyskland i början av 1900-talet var fascinerande. Hej John. Ja. En amerikansk ingenjör vid namn Henry Ford utvecklade en revolutionerande process. Han introducerade löpande bandet, som förändrade tillverkningen för alltid. Absolut. Det gjorde produktionen mer effektiv och ekonomisk. Ja, och det minskade kostnaderna för konsumenterna avsevärt. Det är otroligt hur en innovation kan påverka en hel bransch. Verkligen. Fords metoder påverkade många sektorer bortom bilar. Vad tror du är de bestående effekterna av hans arbete? Jag tror att det satte scenen för modern massproduktionsteknik. Ja, och det fortsätter att forma branscher idag. Lektion 38. Rädsla för ett bättre liv. Hej Anna, jag kan inte vänta på att få ett stökigt hem och bättre outfitval. Hej John, det låter som ett fantastiskt mål. Hur tänker du börja? Jag funderar på att organisera min garderob först. Det svämmar över av kläder. Det är en bra idé. En välorganiserad garderob kan göra det mycket lättare att klä på sig. Exakt. Dessutom hjälper det mig att se vad jag faktiskt har på mig. Har du några specifika föremål du vill skänka? Ja, definitivt. Jag har flera plagg som jag inte har använt på över 1 år. Det är perfekt. Någon annan kanske tycker att de är användbara. Sann. Jag vill också fokusera på kvalitet framför kvantitet i min garderob. Absolut. Att investera i mångsidiga plagg kan verkligen lyfta din stil. Lektion 39. Tankeväckande gåvor. Hej Anna, det är en bra idé. Vad behöver du för din väns present? Jag funderar på att skaffa en ny uppsättning köksredskap till henne. Det låter omtänksamt. Bra redskap kan göra matlagningen mycket roligare. Ja, och hon älskar att testa nya recept. Det kommer att vara ett perfekt komplement till hennes kök. Har du funderat på att lägga till en kokbok till den? Det är en lysande idé. Det skulle inspirera henne att utforska nya rätter. Exakt. En present med tema kan vara mer meningsfull. Ja, och det visar att du har tänkt på det. Jag älskar gåvor som uppmuntrar kreativitet och utforskning. Jag också. Det gör att presenten känns speciell och personlig. Lektion 40. Planera en kort resa. God morgon Anna, inte än. Jag funderar på att åka på en kort resa. Några förslag. Hej John, vad sägs om en weekendresa till bergen? Det låter uppfriskande. Jag älskar naturen och naturen. Ja. Landskapet är vackert och det är ett bra sätt att varva ner. Exakt. Har du en specifik destination i åtanke? Jag har hört bra saker om Silver Lake. Den har vandringsleder och en härlig sjö. Det låter perfekt. Jag skulle kunna behöva lite vandring och frisk luft. Dessutom kan du njuta av en lugn stund vid vattnet. Absolut.
Jag ska börja titta på boende. Stor. Planering i förväg kommer att göra resan ännu roligare. Lektion 41. Demokratiska värderingar. Hej Anna, världens mest uppriktiga demokrat, Sankt Francis of Assisi, är ganska inspirerande. Hej John. Ja. Hans värderingar resonerar hos många människor idag. Absolut. Hans betoning på medkänsla och ödmjukhet är tidlös. Och hans tro på att hjälpa de mindre lyckligt lottade överensstämmer med demokratiska ideal. Exakt. Det är uppfriskande att se sådana värderingar främjas. Tror du att hans läror påverkar den moderna demokratin? Jag tror det. De påminner oss om vikten av empati i styrelseskick. Ja, och det uppmuntrar inkludering snarare än splittring. Det är ett kraftfullt budskap som kan leda till positiv förändring. Absolut. Vi behöver fler röster som förespråkar vänlighet och förståelse. Lektion 42. Utforska nya perspektiv. Hej Anna, jag har läst om olika perspektiv på demokrati. Hej John, det låter spännande. Vad har du upptäckt? Jag har lärt mig att olika kulturer tolkar demokratiska värderingar unikt. Ja, det är fascinerande hur historiska sammanhang formar dessa tolkningar. Exakt. Vissa betonar till exempel individuella rättigheter mer än kollektivt ansvar. Det är en intressant poäng. Balansen mellan de två är avgörande. Absolut. Det bidrar till att skapa ett mer harmoniskt samhälle. Jag tror att diskussioner om demokrati kan leda till djupare förståelse. Ja, och det uppmuntrar till kritiskt tänkande om vår egen tro. Definitivt. Att lära av varandras perspektiv kan berika våra åsikter. Lektion 43. Viktiga kontorsmaterial. Hej Anna, jag behöver också gem och klisterlappar. Hej John, okej. Gem och klisterlappar är bra för att organisera. Ja, de hjälper till att hålla ordning på mina dokument och gör anteckningar lätt att hitta. Exakt. Föredrar du färgglada klisterlappar eller de klassiska gula? Jag älskar färgglada sådana. De tillför lite roligt till min arbetsyta. Det är sant. Dessutom är det lättare att kategorisera uppgifter med olika färger. Ja. Jag använder ofta rött för brådskande uppgifter och grönt för genomförda. Smart strategi. Vad sägs om gem? Gillar du de vanliga eller dekorativa stilarna? Jag brukar gå för de vanliga. De är mer praktiska för mig. Praktiskt är nyckeln. Har du en specifik butik i åtanke för shopping? Jag tänkte kolla in den lokala kontorsbutiken senare. Det låter bra. De har ofta allt du behöver på ett ställe. Lektion 44. Visa prestationer. Hej Anna, för att visa upp våra prestationer och vårt värde planerar jag också att betona de ytterligare projekt vi slutfört. Hej John, det är en bra idé. Att lyfta fram dessa projekt kan verkligen imponera. Ja, det visar vårt teams mångsidighet och engagemang. Absolut. Det är avgörande att visa hur vi har gått utöver det. Rätt. Tycker du att vi ska skapa en visuell presentation för detta? Jag tror det. Visuals kan göra våra prestationer mer engagerande.
Ja, grafer och diagram kan illustrera våra framsteg på ett effektivt sätt. Definitivt. Det gör att publiken snabbt kan förstå informationen. Ska vi även inkludera vittnesmål från kunder? Det skulle vara fantastiskt. Positiv feedback ger trovärdighet till våra prestationer. Jag börjar samla in allt material som behövs för presentationen. Stor. Jag kan hjälpa till med designaspekten för att göra det tilltalande. Lektion 45. Röstassistenter. Hej Anna, har du testat att använda röstassistenter som Siri eller Alexa? Hej John. Ja. Jag tycker att de är otroligt hjälpsamma för dagliga uppgifter. De effektiviserar verkligen saker, eller hur? Vad använder du dem mest till? Jag använder mest min för att ställa in påminnelser och spela musik. Det är användbara funktioner. Jag gillar också att be om väderuppdateringar. Absolut. Det är bekvämt att få snabb information utan att söka. Har du utforskat några avancerade funktioner? Ja, jag har börjat använda den för att styra smarta hemenheter. Det är coolt. Det måste vara bra att justera saker bara genom att prata. Det är det verkligen. Det ger en nivå av komfort och bekvämlighet till mitt hem. Det borde jag prova. Att integrera teknik kan förenkla livet avsevärt. Ja, det är otroligt hur mycket enklare uppgifter kan bli med bara ett röstkommando. Lektion 46. Mänskliga rättigheter. Morgon Anna, jag läste om ett land vars utrikesminister säger som svar på kritiken mot dess beklagliga människorättsrekord. Hej John, det låter oroande. Vad sa ministern? Han hävdade att landet gör framsteg, men många håller inte med. Det är ofta svårt att bedöma sanningen i sådana uttalanden. Exakt. Många organisationer lyfter fram pågående kränkningar. Ja, och det är avgörande att lyssna på dem som drabbas snarare än bara tjänstemän. Jag håller med. Transparens är avgörande för verklig förbättring. Absolut. Det är en komplex fråga som kräver internationell uppmärksamhet. Hur tror du att medborgare kan förespråka förändring? Jag tror att det kan vara kraftfullt att öka medvetenheten genom sociala medier. Ja, det kan mobilisera stöd och påverka opinionen effektivt. Det är viktigt för alla att vara informerade och engagerade i dessa diskussioner. Lektion 47. Utforska historiska sevärdheter. Hej Anna, Ontario är ett historiskt museum och en populär turistattraktion. Hej John. Ja. Det visar upp regionens rika historia vackert. Exakt. Jag älskar hur det bevarar artefakter från olika epoker. Det är fascinerande att se hur människor levde förr. Ja. Utställningarna ger en inblick i det dagliga livet då. Har du någon favoritutställning? Jag gillade verkligen avsnittet om ursprungsbefolkningens historia. Det var väldigt upplysande. Det låter intressant. Det är viktigt att hedra och förstå inhemska kulturer. Absolut. Museer spelar en nyckelroll i att utbilda allmänheten om historia. Ja, de kan inspirera till en större uppskattning för vårt arv. Jag tror att ett besök på sådana platser främjar en känsla av koppling till våra rötter. Definitivt.
Det är alltid berikande att lära sig mer om vad vi kommer ifrån. Lektion 48. Kvalitetskontrollpraxis. Hej Anna, hur säkerställer du kvalitetskontroll i dina projekt? Hej John, jag fokuserar på regelbundna inspektioner och rigorösa tester. Det låter effektivt. Vilken typ av inspektioner gör du? Vi utför både schemalagda och överraskningsinspektioner för att upprätthålla konsekvens. Det är smart. Det håller alla på tårna. Hur hanterar du eventuella problem som upptäcks? Vi dokumenterar dem noggrant och skapar en korrigerande handlingsplan. Det är ett gediget tillvägagångssätt. Involverar du teamet i denna process? Absolut. Teamengagemang uppmuntrar ansvarighet och förbättring. Ja. Det främjar en samarbetsmiljö. Samlar du också feedback från kunder? Definitivt. Kundfeedback är ovärderlig för ständiga förbättringar. Jag håller med. Det hjälper till att skräddarsy våra tjänster för att möta deras behov. Exakt. Kvalitetskontroll är en pågående resa, inte bara en checklista. Lektion 49. Starta en hälsosam resa. God morgon Anna, låter som en plan. Jag är glad att börja denna hälsosamma resa med dig. Hej John, jag också. Det är bra att ha en partner för motivation. Ja. Vilka är dina första mål för den här resan? Jag vill fokusera på balanserade måltider och regelbunden träning. Det är en bra början. Har du valt några specifika träningspass? Jag funderar på att testa yoga och lite konditionsträning. Låter bra. Jag älskar yoga för flexibilitet. Hur är det med måltidsplanering? Jag planerar att förbereda hälsosamma mellanmål och måltider i förväg. Smart drag. Det gör hälsosam kost mycket lättare under hektiska dagar. Exakt. Dessutom låter det oss prova nya recept tillsammans. Jag ser fram emot att laga mat och dela idéer med dig. Jag också. Det kommer att vara ett roligt sätt att hålla fast vid våra mål. Lektion 50. Instruktioner för samlingsstället. Hej Anna, finns det några specifika instruktioner vi måste följa vid samlingsplatsen? Hej John, ja. Vi måste samlas snabbt och kontrollera närvaron. Det är viktigt. Vad mer bör vi vara medvetna om? Vi bör också lyssna efter eventuella meddelanden från ledaren. Rätt. Kommunikation är nyckeln i nödsituationer. Absolut. Det hjälper till att säkerställa allas säkerhet och samordning. Finns det avsedda områden för olika grupper? Ja, varje grupp har en specifik plats att samlas för tydlighetens skull. Det är vettigt. Det minimerar förvirring i stressiga situationer. Exakt. Vi bör också öva på dessa procedurer regelbundet. Bra idé. Det kommer att få alla att känna sig mer förberedda. Definitivt. Att förbereda sig framåt kan rädda liv när det betyder mest. Lektion 51. Utforska Rom. Morgon Anna, Colosseum och Vatikanstaten är ett måste i Rom. Hej John, absolut. De är rika på historia och kultur. Jag har hört att arkitekturen är hisnande. Har du besökt? Ja, båda ställena är otroliga. Detaljerna är häpnadsväckande. Låter fantastiskt. Hur ska jag planera mitt besök?
Jag rekommenderar att du bokar biljetter i förväg för att undvika långa köer. Det är ett smart tips. Ska jag få en guidad tur? Ja, det förhöjer upplevelsen med värdefulla insikter. Stor. Jag ska titta på det. Några andra ställen du föreslår? Missa inte Trevifontänen. Det är vackert, speciellt på natten. Jag lägger till det på min lista. Jag kan inte vänta med att utforska Rom. Du kommer att älska det. Varje hörn har en historia att berätta. Lektion 52. Handla nya kläder. Hej Anna, har du handlat nya kläder på sistone? Hej John. Ja. Jag gick faktiskt igår. Hur är det med dig? Jag har inte handlat på ett tag. Vad hittade du? Jag fick några snygga toppar och ett par nya skor. Det låter bra. Hittade du några bra erbjudanden? Ja, butiken hade rea så jag sparade en hel del. Trevlig. Det är alltid tillfredsställande att hitta bra fynd. Absolut. Shopping med en budget kan vara kul. Föredrar du att shoppa ensam eller med vänner? Jag trivs med båda. Att shoppa med vänner gör det roligare. Jag håller med. Det är kul att få synpunkter på kläder. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att knyta an till moden. Lektion 53. Besöka turistattraktioner. Hej Anna, jag vill besöka närmaste turistattraktion. Vilken buss ska jag ta? Hej John, du kan ta buss nummer 10. Det går direkt dit. Det låter bekvämt. Hur lång tid tar det att nå attraktionen? Det tar vanligtvis cirka 20 minuter, beroende på trafik. Stor. Är det något specifikt jag bör se på attraktionen? Ja, missa inte den guidade turen. Det ger fascinerande insikter. Det är bra att veta. Finns det några begränsningar jag bör vara medveten om? Ja, vissa områden kan ha begränsad tillgång, så kontrollera skyltarna. Jag uppskattar Heads Up. Finns det några kaffer i närheten för lunch? Absolut. Det finns flera kaffer inom gångavstånd. Perfekt. Jag planerar att ta en bit efter mitt besök. Låter som en underbar dag framför oss. Njut av ditt äventyr. Lektion 54. Reseförseningar och kompensation. Hej Anna, jag hann aldrig till min destination på grund av en försening. Erbjöd de åtminstone någon kompensation? Hej John, det är frustrerande. Vad sa flygbolaget? De nämnde att förseningar inträffar, men ingen ersättning erbjöds. Det är en besvikelse. Många företag har policyer för det. Exakt. Jag förväntade mig någon form av återbetalning eller måltidskuponger. Det är olyckligt när kundtjänst inte är till hjälp. Ja, kundnöjdhet ska vara en prioritet. Har du funderat på att lämna in ett klagomål? Ja, kanske. Det är värt att ta itu med för att förbättra deras service. Definitivt. Din feedback kan hjälpa andra i framtiden. Jag hoppas att min nästa reseupplevelse blir smidigare. Jag är säker på att det kommer att bli det. Håll bara dina förväntningar realistiska. Lektion 55. Affärsnyheter och aktiemarknad. God morgon Anna. Många läser tidningens affärsavdelning för att hitta nya affärer.
Hej John, det är sant. Det är viktigt för att hålla sig informerad. Vilken typ av nyheter tycker du är mest intressant? Jag tycker om att läsa om marknadstrender och investeringsmöjligheter. Ja, dessa insikter är avgörande för att fatta välgrundade beslut. Absolut. Att förstå aktiemarknaden kan vara ganska fördelaktigt. Följer du några specifika analytiker eller publikationer? Jag följer några finansanalytiker på sociala medier för uppdateringar. Det är en bra strategi. Realtidsinformation är ovärderlig. Ja, det håller dig framåt i denna fartfyllda miljö. Jag borde börja följa några analytiker också. Det är ett bra sätt att lära sig och utöka din kunskap. Lektion 56. Lär dig av experter. Hej Anna, jag har hört att det finns en möjlighet att lära av experter. Det är bra att höra. Hej John. Ja. Workshops kan vara oerhört fördelaktigt för kompetensutveckling. Har du några tips på hur du kan ge en bra presentation? Definitivt. Börja med en stark öppning för att fånga uppmärksamheten. Det är ett bra förslag. Vad sägs om att engagera publiken? Ställ frågor eller inkludera interaktiva element för att hålla dem involverade. Bra idé. Det gör presentationen mer dynamisk. Träna också i förväg för att bygga upp självförtroende och smidig leverans. Tack för tipsen. Jag ska se till att tillämpa dem. Du kommer att göra det fantastiskt. Förberedelser är nyckeln till framgång. Lektion 57. Teknisk supportassistans. Morgon Anna, jag hörde att vår personal är tillgänglig för att hjälpa dig med eventuella tekniska problem. Hej John. Ja. De är mycket kunniga och lyhörda. Det är betryggande. Vilken typ av frågor kan de hjälpa till med? De kan hjälpa till med mjukvarufel, hårdvaruproblem och mer. Excellent. Hur når vi dem när vi behöver hjälp? Du kan ringa supportlinjen eller skicka in en biljett online. Det är bekvämt. Finns det en svarstid vi bör förvänta oss? Vanligtvis svarar de inom 24 timmar, beroende på problemet. Bra att veta. Det är viktigt att ha pålitligt stöd. Absolut. Det hjälper till att upprätthålla produktiviteten och minskar frustration. Jag kommer att ha det i åtanke för framtida referens. Stor. Det är alltid bra att veta vart man kan vända sig för att få hjälp. Lektion 58. Flexibilitet i betalningsschema. Hej Anna, jag undrade över betalningsschemat för vårt projekt. Kan vi ordna något mer flexibelt? Hej John, det verkar rimligt. Vilken typ av flexibilitet är du ute efter? Jag föredrar en plan som tillåter delbetalningar under några månader. Det är vettigt. Det kan hjälpa till att hantera kassaflödet mer effektivt. Exakt. Kan du ge mig några alternativ för detta arrangemang? Naturligtvis. Jag kan utarbeta ett förslag som beskriver olika betalningsscenarier. Det skulle vara till hjälp. Jag vill se till att det fungerar för båda sidor. Absolut. Samarbete är nyckeln till ett framgångsrikt avtal. Jag uppskattar din vilja att tillmötesgå min begäran. Det är viktigt att hitta lösningar som gynnar alla inblandade.
Jag ser fram emot att se över förslaget snart. Jag också. Låt oss göra detta partnerskap så smidigt som möjligt. Lektion 59. Skapa en produktiv arbetsyta. Morgon Anna, jag har funderat på hur man skapar en produktiv arbetsplats. Välj först ett område som är fritt från röran med naturligt ljus. Hej John, det är en bra början. Naturligt ljus kan öka fokus avsevärt. Ja. Det gör också att miljön känns mer inbjudande. Vad mer bör jag tänka på? Inkorporering av växter kan förbättra luftkvaliteten och ge en lugnande effekt. Jag älskar den idén. Har du några specifika växter i åtanke? Växter med lågt underhåll som sukulenter eller ormväxter fungerar bra. Perfekt. Jag ska definitivt titta på dem. Hur är det med skrivbordsinställningen? Håll dina väsentligheter inom räckhåll och organisera din arbetsyta effektivt. Det låter praktiskt. Jag kommer också att minimera distraktioner som aviseringar. Absolut. En fokuserad miljö främjar produktivitet och kreativitet. Jag kan inte vänta med att implementera dessa tips. Du kommer att märka en stor skillnad i dina arbetsvanor.